Det är jätteroligt att ställa ut Jonas konst och Ernst Billgrens konst i det här samma som utrymme. Och det är ju många år sedan, eller några år sedan, som vi kontaktade Jonas och funderade på att vi vill ha en utställning med det där med Jonas. Och vi märkte också under de här årens lopp när vi har öppna museet, att det är roligt att göra så här konstnärsmöten. Och det där. Och vi talade med det där Jonas att vi funderade på att hur skulle det vara om vi skulle höra med Ernst Billgren. Så nej, det tror jag inte. Så vi kan, nu kan vi försöka. Och det där. Och sen kontaktade vi Ernst Billgrens gallerist, vad heter det nu, i det där i Stockholm och det där. Och sen ringde vi Ernst och han sa att varför inte? Och då hade vi skickat då lite dina vad heter det nu, verk till honom och sånt här. Och sen har vi fortsatt på. Och det här var kanske för efter sommaren egentligen, så det har gått ganska snabbt. Och det där. Så att jag är jätteglad att vi kan ställa ut de här två otroligt fina konstnärerna här hos oss. Men jag ska ge över ordet till Mikael Hancock som kommer öppna utställningen. Så kommer jag kanske säga några ord. Tack. Får man en sax? Finns det någon band man ska... Nej. Jäkla. Ja, hej. Jag heter Mikael Hancock. Jag är journalist och på olika vis kulturutövare här på Åland. Och det känns ju väldigt hedervärt att få stå just här och säga välkomna till en sån här fantastisk utställning. Det här är ju en avklippning i tre delar, i de första av tre grupper. Så det här är den allra första gången detta sägs, så det är alldeles särskilt debutartat för mig. Billgren och Wilén, vi bevittnar en sorts parallellslalom här, fast utan tävlingsmoment. Och som ålänning så känner man sig förstås hedrad över att den svenska konstvärldens kanske allra främste gossen Ruda vill bevärdiga oss sin uppmärksamhet. Samtidigt så tänker man ju... Varför kom ingen på det här tidigare? För att de här parallellerna är ju många och slående mellan de två konstnärerna som vi nu ska begå. Bägge inbjuder till det absurda och inte sällan komiska i sin konst. Båda lockar med hjälp av det enkla utan på brådjupa vatten. Båda arbetar motståndslöst i många olika medier och tänjer avsiktligt på själva konstbegreppet med idiosynkrasier och stilbrott och ironiska upptåg. Men det finns också ganska stora skillnader mellan dem som det kan vara värt att lite fördjupa sig i. Billgren räknas ju numera till, ja, han är ju lite som the original gangster i Sveriges konstliv. Han är framkliven som han då var ur det stekheta konstklimatet på 80-talet som en sorts postmodern Carl Johan de Geer. Men hans ironi har alltid haft en vass ägg. Det har liksom ingått i hans uppdrag att göra en lite osäker och undrande just kring gränserna för vad konst är och var allvaret börjar och slutar. Så där fungerar det med ironi. Man kan ibland känna sig lite dum. Ironi är som bekant den enda sortens humor som barn inte förstår. Och Billgren har i många bemärkelser på det sättet en räv bakom örat och hans änder har liksom diskreta huggtänder. Det är det som gör honom spännande. Det är så det ska vara. Men Jonas Wilén, med honom är det liksom lite annorlunda. Det är svårt att nämna hans namn utan att ordet folkkär sticker fram sitt något trubbiga igelkottsnos. Han har alltid lyckats nämligen artikulera någonting gemensamt hos oss, tycker jag. Oavsett graden av absurdi eller ironi eller för all del melankoli i hans verk så finns det alltid igenkänning med som en väldigt stark faktor. Det finns något i det vilenska tilltalet som är starkt omhändertagande. Det är ofta klurigt men det är aldrig för fiffigt för sitt eget bästa. Jag känner personligen att Jonas Wilén, han är för mig som en varm Ernst Billgren. Och det behövs, för det drar, som ni ju ser, en mycket kall vind genom hans nya alster.
Som ni ser på dukarna här inne och på de där underbara små teckningarna som finns rakt bakom er, ett litet lönskt gömt rum längst bort. På de här teckningarna och på dukarna så har den här blinkningen liksom mist sin ironi och mera blivit som en chockad reflex. Det finns ett starkt drag av sorg, nästan plåga i de här öde landskapen med sina kåpor och ritualer och tomma regissörstolar. De arkeologiska utgrävningarna blir nästan till obduktioner. Hade detta varit en separat utställning så hade en lämplig titel kanske varit Något har hänt. Och det vet vi att det har. Något har verkligen hänt på många sätt. Man känner sig fortfarande välkommen och inkluderad i de här nya viljenska öknarna. Men också berörd av ett angeläget nytt allvar. Allmängiltigt, starkt, nästan lite uppfordrande. Det här är dukar att inte bara stanna upp inför utan också att stanna kvar framför. Finn fem fel har blivit försök hitta ett enda rätt. Det är starka bilder. Det är kanske om vår framtid, det kanske rent av är vår samtid. Men det är oss det handlar om. Som alltid med Jonas Wilén. Så, nu har vi våra slalomåkare framför oss, förberedda för start. Så vi tackar bägge och låter föreställningen börja. Tack så mycket. Ja, här kommer en hälsning från Stockholm och Sorns ateljé till Åland. Det är ju en utställning, men det är två möten. Dels den mellan Jonas Wilén och mig, och dels mellan den tidiga inspelningen och den nuvarande. Så tyvärr så kan jag inte vara där själv, men det viktigaste är väl ändå att målningarna är på plats. Så titta på dem nu ni, så kommer jag senare och kikar. Lycka till! Ja, men Mikael Icke Hancock, tack för de suveränt träffande orden. Alltså det var här rakt in några av de passagerna. Tack för ett jättefint öppningstal. Jag tror du har klickat det här precis. Det var en, som Sunna sa, och tack för de fina orden, så är det väl ungefär 10 månader sedan som det blev klart att den här utställningen skulle bli av just i den här konstellationen med Ernst. Och när det blev klart så kände jag väl att något extra kilo lades på själva tyngden för att bara få en möjlighet att ställa ut på ett museum och i separat utställningsform. Så är det ganska pressande. Man tänker okej, nu gäller det. Och att sen börja tuppa sig mot en sån som Ernst Billgren som har varit en livslång favorit, så gjorde ju att tyngden blev ytterligare lite mera påtaglig på något sätt. Givetvis lika inspirerande och utmanande som också krävande i sig. Så arbetet liksom har tagit faktiskt lite slalomaktigt, att det går lite hit och det gick lite dit och så kommer den där, ni som har sett mycket på slalom så vet den här, kom alltid en sån passage när de pratar om det flacka partiet. Att det gäller att hålla farten genom det flacka partiet i slalom. Kom alltid ett sånt, jag vet inte riktigt vad det egentligen innebar, men att ha momentum, att man ska försöka jobba igenom det, och det finns och har under det här arbetet också varit jätteutmanande just vad det gäller den biten. Alltså själva arbetsmängden och tiden och engagemanget. Och det är klart att det inte är alldeles lätt att pussla ihop sån sak. Men jag bestämde mig rätt tidigt för att försöka vara helt ärlig. Och inte använda mig av en massa filter eller utan påverk eller försöka tjusa med mitt måleri, att titta vad jag kan måla en snygg fågel eller vad det nu må vara. Utan bara liksom tänka, vad vill jag egentligen säga? Och det är liksom lättare sagt än gjort faktiskt, för att det kryper sig på. Man tänker så att ja, det här är ändå min försörjning, jag behöver liksom någon gång nu och då i alla fall sälja en tavla. Och gör man ganska mörka eller tunga saker så är det ju inte alls så särskilt lätt att sälja dem. Men man får inte vara en fegis, vem det nu var av barnbokshjältinnorna som sa det. Då är man lort, eller vad var det? Ronja, Pippi, kommer inte ihåg.
Så det gäller liksom att ta i från fotknölarna, och jag känner mig rätt nöjd med det faktiskt, att jag vågade den här gången. Så det må se lite depressivt ut, men här och där på de här målningarna, i de här arkeologiska utgrävningarna och vad det nu är, så finns en maskros som en genomgående liten tematisk grej. Maskrosen kan ju ses lite som en illa sett ogräs i en gräsmatta, och man vill gärna klippa över den med gräsklipparen. Men tittar man bara på maskrosen som den är, så är det ju en väldigt vacker, stark lyskraft. Och jag tyckte det passade in i tematiken här att ha en maskros med. Med en kort blomningstid, kraftig tid och energi i sin gula lyskraft. För att sen övergå till den där, vet ni, den där vita som puff är borta. Så jag tänker att man behöver lära sig på något sätt det där som är största utmaningen för oss alla, att leva i nuet och inte snegla bakåt eller tänka på en framtid som är oviss för oss alla. De här två pendangerna här, som också sätter själva tonen för utställningen i viss mån, så heter Paradise Lost, alltså ett förlorat paradis. Och min tanke är att de är någonting, en symbol för det som vi alla går och bär på. En känsla av att det där, så vill man ha det, eller det här är ett samhälle som vi vill leva i, eller litet eller stort. Och den kan ibland upplevas som att det är det en fåfäng jakt. Är det en svårt att komma i mål till den där utopin. Så därför så är den där maskrosen som dyker upp där, det är där man ska vara, försöka lysa. Så jätteroligt att se er allihopa, och hoppas att, ja, mycket nöje. Tack!